Den här väggen nu ska jag måla. Jag tar på mig engångsvantarna för att det här kan bli lite kladdigt. Inte för att jag har särskilt tjusiga naglar ändå, men det underlättar faktiskt. Sen istället för pensel ska jag använda mig utav en natursvamp. Finns i webbshoppen www.wackygos.se. Ett jättebra hjälpmedel om man vill ha den här strukturerade känslan och sådär. Och de här svamparna sväljer jättemycket. De är kanonbra. Det här är den stora modellen. Det finns även i en mindre modell. De kanske är lite lättare att jobba med om man ska jobba med möbler och sådär. Men nu ska jag ha en stor vägg så att jag tar en stor svamp. Jag har tagit fram ett par olika nyanser. Jag har en svart och sen har jag en ljusgrå. Jag har tagit fram en beigegrå nyans, en grönaktig och en gräddvit ivory. Jag börjar alltid med den mörkaste först. Och då har jag nearly black här nu då. För att underlätta i och med att svampen är så pass stor så häller jag upp en del, inte för mycket. Så häller jag upp en del färg i alla fall i det här. Och nu kanske ni förstår varför jag tog på mig vantar. Det kommer bli ännu värre snart, tro mig. Vidare, för att skapa ytterligare dimension och nyansskillnader så har jag tagit fram lite vatten då. Och det häller jag lite grann vid sidan av. Jag vill inte ha för mycket, men lite grann. Och nu då så kommer jag ta min svamp här och så kommer jag doppa runt den både i vatten och i färg här. Och så duttar jag bara ut. Som ni kan se här nu, så ju mindre färg jag har i svampen desto tunnare får jag nyansen och här nere är det tjockare. Jag kommer vilja bygga nerifrån och upp så jag kommer vilja ha det lite mörkare här. Nu inför nästa färg så behöver jag inte tvätta ur den här byttan för att det kommer liksom inte göra någonting om färgerna blandas. Tvärtom, det är nästan bara bättre ifall det blir. Ju fler nyansskillnader desto bättre är det. Nu tar jag en färg som heter Reindeer. Så häller jag ut den här i. Så där. Och så häller jag lite vatten vid sidan om. Och så gör jag bara på precis samma sätt nu med den här färgen. Nu kommer jag till en jättekul detalj och det är när jag ska använda metallicfärger. Jag har tagit fram silver och jag har tagit fram koppar. För att jag inte ska få för mycket sånt här nu, för det vill jag inte ha. Jag vill bara ha lite detaljer här och var. Så häller jag upp den här. Här har jag hällt min andra färg så jag kommer hälla lite grann här upp till istället utav bägge färgerna. Och så vill jag ha lite mer kontroll på det hela då, så jag har tagit fram sönderklippta små tvättsvampar. Och så doppar den här i det här färgade vattnet nu då. Och så tar jag lite koppar, blandar ut. Och så duttar jag bara lite detaljer. Oj. Det var inte så bra. Krama ur den här innan vad ni gör.
har inte ens någon blötsvamp för att då börjar det rinna så som jag gjorde. Vattnet vill jag ha för att jag ska tunna ut så att det inte blir så här jätteskarpt liksom.